Men vadå, vad du säger att du inte ska vinna eller att du inte har sagt det? Jag menar, ja, men jag har väl inte sagt det. Ja, men herregud, du har ju marknadsföring över hela stan nu och det ska vara helsidor i tidningarna. Ja, det har jag, men det har jag inte sagt att jag självklart kommer att vinna. Det är ni som har sagt det. Men han lägger ner väldigt mycket krut på det här, det får man ändå säga. Alltså pengar som vi kunde skänka till vård och skola.